Pinball för en eller två spelare. Game A lättare eller Game B svårare. Tryck på Select och sen Start. Och spelet kan börja. Det här är ett klassiskt och svårt flipperspel som du ser. Två nivåer förstås. Och jag börjar med att skjuta iväg den första kulan till det övre planet. Nu gäller det att hålla kulan i spel med mina flipprar och skaffa poäng så många som möjligt. Siktar upp mot vänster. Titta, där satt den. Och se nu, sälarna jonglerar med bollar. Ner på nedre nivån. Här gäller det att vända på de fem korten eller att träffa de sju pilarna till vänster. Då öppnas en utgång till höger så att jag kan skjuta upp kulan till den övre nivån igen. Fast roligast är att träffa det röda hålet uppe till höger, för då händer det något. Under tiden försöker jag träffa kycklingarna och äggen för att låsa utgångarna till höger och vänster om flipprarna. Aj, där rullade kulan ut. Upp med nästa. Perfekt, träff i det röda hålet. Se vad som händer. Jo, läge för bonuspoäng. Hjälp Mario att hålla kulan i luften och träffa alla siffrorna. Osis, kulan rullar ut. Försök du också att rädda Marios flickvän. Det är inte lätt. Välkommen att spela Popeye. Det är för en eller två spelare och vi har Game A lättare eller Game B svårare. Tryck på Select och sen Start och spelet startar. Olivia hålls fången av Brutus som uppvaktar henne förgäves. För hon älskar ju bara mig, Carl Alfred. Jag kan bara rädda henne genom att samla in alla hjärtan hon kastar ut. Samtidigt kan jag passa på att ge Brutus en minnesbeta. Här kommer hjärtan. Jag försöker samla in dem så nära Olivia som möjligt, för det ger mer poäng sig. Brutus, han ser sig omkring, men jag tror inte att han har sett mig än. Nej, titta, här finns det spenat. Snabbt efter Brutus nu. Tjoff, väck med dig. Men titta där nere till höger. Nu har Brutus kommit upp ur vattnet. Och se om jag kan träffa honom med boxbollen. Aj, jag missade. Nu har jag förbrukat mina vapen, så nu gäller det att hålla undan för Brutus och ändå samla hjärtan. Kolla ner till vänster. Ett hjärta i vattnet. Det är bäst jag skyndar mig ner innan jag åker dit på tidsbrist och tappar ett liv. Får se om jag hinner. Gör det. Ja, jag hann. Skönt. Men vad nu då? Brutus kastar flaskor. Jag hinner inte undan, så jag slår sönder dem. Avklarat. Vi hoppar till nästa fas. Olivia kastar noter åt mig. Nu måste jag samla ihop dem och fylla hela notraden. Jag går igenom rutan och håller mig undan så länge. Brutus är på krigsstigen som vanligt. Det var första, och andra, och tredje. Bra start det här, det blir nog lätt det här. Jättekul! En trampolin! Det blir 500 extra poäng, och bra flyktväg också. Snabbt ner nu, not i vattnet, tidsbrist. Vackert, jag hann igen. Vidare till tredje fasen. Brutus har med hjälp av fåglar fängslat Olivia på ett skepp. Hon kastar ut bokstäver som bildar ordet hjälp. Help.
Jag måste fånga dem så att stegen kan växa för varje bokstav upp till Olivias plattform. Oj då, nu Brutus så riktigt arg. Han kastar flaskor direkt och hoppar ner mot mig. Hjälp har han också av de hemska gamarna som jagar mig. Jag måste vara extra försiktig. Ah, spenat, där fick du. Men det är långt kvar innan Olivia är räddad. Nu ska vi lira tennis. Här kan man vara en eller två spelare samtidigt. Du kan spela singel mot datorn eller spela en dubbel tillsammans med en kompis mot datorn. Tryck på Select och välj. Här bestämmer du själv svårighetsgrad. 1 är lika med lätt, 5 är svårast. Tryck på start och spelet börjar. Ah, jag blev tyvärr lottad mot Nintendos S i min första singelmatch. Det är svårt, men Mario är domare, säger det är okej. Okay. Jag har första serven, upp med bollen, pang på, i nät. Jag slog till för sent. Andra serven då? Den kommer här. Och den är för lång. Ingen bra början. 0-15. Min serve igen. Skärpning nu. Så där är jag. Bra serve. Upp. Och så en backhand smash. Perfekt placerad. Nu kommer jag. Det gäller bara att komma in i matchen och bli varm. Nu har jag chansen mot Nintendos bästa spelare. Det är min serve. Så där ja. Jag rusar på nät. Otur. Bollen hamnar på mina fötter. Serve igen. Bra tillslag, jag håller mig kvar på baslinjen. Aj, en för kort retur. Han når med en smash. Där, det blir svårt. Motståndaren är snabb. Dubbelmatch nu. Min partner och jag mot Nintendos dubbelpar. Min serve. Bra placerad. Fram på nät. Bra, aj. Lobb tillbaka där och jag hinner inte. Min serve igen. Bra spel. Vi börjar komma in i matchen. Nu ska jag prova med en rak forehand. Den går ut. Serve igen då. Aj, nätserve, slarvigt. Andra serven in. Min partner spelar bra vid nät där. Här kommer en rak forehand mot mig. Jag vänder mig om och slår en forehand tillbaka. Miss. Katastrofläge. Underläge med 0-40. I vår serv. Inte bra. Bit ihop och serva nu. Snygg serv. Perfekt forehand av min kompis. Ja, där har vi 15-40. Och jag får serva igen. Se upp nu, båda motståndarna på nät. För kort volley, chanslösa. Första gamet till Nintendo. Den här matchen blir kämpig.